Jag ska bestämma cosinus dubbla vinkeln om jag vet det här. Cosinus för dubbla vinkeln är lika med antingen det där, det där eller det där. Man kan välja fritt. Så Jag väljer då cosinus 2x är lika med den här översta. Kos kvadrat x minus sin kvadrat x sådär. Ni skulle kunna göra andra eller tredje som räkneexempel och ni kommer att se att det blir samma sak. Cos x, det är 0,8 så vi får 0,8 i kvadrat. Minus och så sin x, det är 0,6 så vi får 0,6 i kvadrat. Lika med. Så 0,8 i kvadrat minus 0,6 i kvadrat lika med 0,28. 0,28. Så cos 2x är lika med 0,28.